Tack, herr talman. Det europeiska parlamentet har genom Lissabonfördraget fått ökade maktbefogenheter och det innebär också ett större ansvar. Därför är transparensen i vårt arbete oerhört viktig och vi sysslar ju med lagstiftning för 500 miljoner människor och ofta väldigt stora ekonomiska värden. Den lista för lobbyister som nu beslutas i kompromissen är naturligtvis väldigt värdefull. Jag hoppas att vi kan gå vidare med meddelarskydd för whistleblowers. Jag hoppas att vi kan gå vidare med obligatoriska uppgifter och inte frivillighet i registret för ekonomiska ansvarsförbindelser eller ägande. Det register som idag är frivilligt. Och jag hoppas också att vi får en diskussion om vilka sidouppdrag som är lämpliga ur etisk synvinkel när man har ett uppdrag som EU-parlamentariker. Jag uppskattar kompromissen, ser det som ett väg framåt, men det finns många flera steg att ta på den väg som leder mot transparens, öppenhet och större demokratiskt förtroende. Tack.